Välkommen till 2 minuter i baren med Erik Norling. Ska snart flytta hemifrån. Yep. Hur känns det? Bra. Skönt. Det är med några polare, va? Yep. Var blir det? Gunnesbo. Gunnesbo, ja. Och det känns helt rätt. Absolut. Var kommer det, det sämsta att flytta hemifrån? Att man måste tvätta. Och det bästa? Man kan dricka sprit när man vill. Nej, men vet fan. Jag inte bara tunna till tallrik direkt om man har ätit. Låt den stå framme. Du, om vi går upp till fotbollen. När du spelade i ungdomsåren här var du en grym ytterback. Sen när du kom tillbaka från ett år sedan var du en grym mittback. Nu är du anfallare, gjort 9 mål i år. Vilken position är, tycker du själv att du är bäst på? Vet fan faktiskt. Svårt. Jag vill vara anfallare som slipper jobba hem, kan jag säga. Du vill vara anfallare? Ja, det vill jag nu. Du vill fortsätta satsa på det? Ja. Ja. Vi går över till tävlingen här. Frågekort. 3-1 och du har ledningen. Välj ett kort. Så ska jag sen läsa. Taggaren. Ska vi se. I vilket hav mynnar floden Po ut? Skit. Fan vet jag, Medelhavet. Nej, men Adriatiska havet. Ja. Vad heter Lisa Ekdahls förstfödde son med pappan Bill Öhrström? Lennart Svensson. Nästan Milton. Vad var Karl den stores kälgris Abu al-Abbas för djur? En gris. Elefant. På vilket modehus är Paul och Linda McCartneys dotter Stella chefdesigner? Ica. Ja, nästan rätt faktiskt. Är det risk för att en Maine Coon förstör dina tapeter? Jag vet inte, jag läste ju fel. Ja. Ja, det är rätt. Det är en katt som säkert gärna vässar klorna. Hur många poäng får ett allsvenskt fotbollslag som vinner en match? Vad kan det vara? Där gick till 3. Okej, du får rätt. 3. 2-1, går upp i delad ledning. Yes. Vi tar 5 snabba här. Mm. SD eller SF? SD. Gröna kiosken eller McDonalds? Gröna. Fotboll eller bandy? Fotboll. Pool eller sportbil? Nej, jag får säga bil på den. Däcka eller somna? Det gillar mig att somna. Tack så mycket. Tack själv.